Ida har nyss snurrat en 3-4 varv på raken. Och det brukar vara så att när jag sitter på kameran så får man inte se något av det man nyss har bevittnat. Men här är vi på G lite lätt, va? Det var en snurr som nästan... Ja, titta. Så här går det till, mina damer och herrar. Kan vi se, det var ett varv. Får vi se mer? Ja, titta, två varv. Bra, Ida. Snyggt. Snyggt jobbat. En till. Hon har snättringens snabbaste fötter också där. Vänta, vi håller på att spela in Ida. Hon håller på att snurra. Ja, här kom syrran också. Hon kan snurra. Och göra konster. Wow! Och grannflickan Juliet. Wow! Något att brås på. Tack så mycket!